Men... Vadå, är det Sovjetunionen det där? Nej, det är nog såna svenskar. Vadå, skjuter de svenskar där inne nu? Det är nog svenskarna som skjuter dem. Det brukar vara så när de kommer och försöker ta ens mat. Borde vi inte försöka ha lite koll på vad som händer egentligen? Vad ska du göra? Skjuta allierade? Eller vad tänker du? Ni har folk som skriker i byn. Henry, vad gör de där inne? Och mer skottlossning. Jag försöker se vad de... Du tar det ut och kolla. Ta det närmare. Ta med dig kikan. Och... Vi ser det är ett par som kastar ut någon äldre tjomme ur huset och skjuter honom i ryggen. Du Dirtman? Och det är någon som gråter förtvivlat där nere och skriker verkligen så här hjärtskärande skrik. Jag vet inte riktigt sånt, men det ser ut att... Nej, vad fan, det är inte okej. begås krigsbrott här. Bra! Hipp och hej! Vilken nummer är vi uppe i? Session 11. Bra! Grattis oss! Hej! Vi glömde jubla för att det var jubileum förra gången. Ja! Det känns fel att jubla för det nu. Bra! Jag måste säga, jag har kollat ikapp på de avsnitten som är publicerade hittills och det är ju riktigt roligt att höra med ljudeffekter och musik och sådär, så att det är... Ja, du har kollat alla? Ja, det tar ett tid. Ja, det är rätt långa ändå. Jag försökte klippa ner dem rätt länge mycket. Ja, men jag tog mig tid och gjorde det. Framförallt ljudmässigt, så jag hade dem i hörlurarna framförallt. Ja, det var kul. Vi ser fram emot nästa våg av avsnitt. Ja, jag måste samla. Det hade varit kul att få lite stabilare utgivningstakt. Ja, jag får bättra mig. Jag hade ett litet hemligt projekt. Jag nördade in mig på vapnen och skulle lägga till i spelet, så det blev en hel bok jag publicerade istället. Ja, just det. Lite. Ja. Har det sålt något då? Ja, 30 x upp i tror jag. Ja, men vad bra. Det är ju ganska mycket ändå. Mina kommentarer. Ingen recension hittills, men kommentarer har jag fått ju. Ja, du kommer inte få någon recension av Spelkult, för vi är ju partiska. nej, det kan vi inte vänta sig. Ja, kommer ni ihåg vad som hände sist? Jag blev skjuten. Ja, just det. Så det är nästan så jag glömde också. Vi träffade på ett amerikanskt förband som tvingade oss, eller de frågade snällt om de kunde rekvirera oss. Jag var jätteimpad och lite smickrad, så vi följde med. Spela på dina noter. Och formade en flygplats. Ja. Och vi är mitt inne i striden. Vi har precis tagit oss in förbi några murar och in i några torn och grejer. Skjutit ihjäl lite fiender. Och Henry fick ett skott i sig, typ det sista som hände. Och ligger och blöder efter att ha fått en första förband. Kan det vara? Var det en bra sammanfattning? Ja, typ. Jag vet inte om det hände mer innan nästan. Förband i alla fall. Ja. En del står och en del ligger och blöder. Ja. Det är väl ungefär det man behöver veta. Dirtman pjämnar igenom och kör sin sista, och så kollar jag att det var en Sovjet efter honom. Så nu är det en helt ny runda vi kan ta upp lika gärna. Nej, så är ju rundöppningen borta. Och då pjämlade igenom. Jag pjämlade väl inte så mycket. Det var väl rätt rättvist att jag fick göra mitt drag samma runda som alla andra, eller? Hallå där. Ja, men innan vi avslutar menar jag. Ska se så vi vet vad vi börjar på för not, tänker jag mest. Ja, jag ser. Jag tyckte att det var pjämla, så ska du veta när jag pjämlar. Så här. Så. Då blir här Henry först, va? Ja, jag ligger blöd lite. Så. Ja, ni sköt den på taket där uppe, precis. Precis. Taket jämte där. Och sen böjde jag mig ner och förband dig. Det var väl typ det sista som hände. Ja. Ja. Så tekniskt sett kanske jag har förbrukat min nästa runda med då. Eftersom jag förband honom. Ja, vi går på det. Men det händer ju först i alla fall. Men man kan bara tillgodose en vård per... Du kan, per person. Kan jag försöka göra en vård på mig själv? Nej, alltså jag tror det bara är, om man har lyckats med det, så tror jag att man får göra mer. Så att det är väl dumt. Jag kan dubbelkolla det här. Hur skadad är du? Han är rätt skadad. Han fick ju en krit.
Ja, men det är bara min armbåge som är led. Men sen har jag bara 1 poäng hälsa kvar. Men ta det lugnt, Henry. Du är skadad. Ligg här i skydd och skjut på avstånd. Så här, suffering damage. Other medical have no... Nej. Du är bara ett medical roll som man får göra. Okej, yes. En lyckad man får göra. Andra kan försöka om ifall den första har misslyckats. Okej, yes. Ja, nej men då så. Nej, men då får jag väl sitta och trycka här i tornet. Ja, du gör inte så mycket. Nej. Då tar vi nästa. Eller rätt sagt, jag kollar om jag hittar något intressant. Men det kan jag slå för sen. Men du, Daniel. Trigger fick ju göra en sån, inte en Overwatch, en överblicksbild där han fick se hela stället härifrån. Ja. Det är inte så att du kan öppna det åt mig med, för jag har lust att veta vad det är jag ser. När Det försvinner ju direkt. Ja, precis, jag kan släppa iväg det lite här. Så. Ser du nu meddelande håller, det måste släppa den emellan. Det måste nog släppa den emellan. Så. Ja, men du var tvungen att släppa. Okej, där är de. Ja. Yes, jag tittar. Just det, där var något fordon och där är våra kompisar. Ja, så långt ser jag kanske inte runt hus, men där är... Ja, men du ser på andra, du ser över taken, det är låga tak de andra här. Ja, just det. Där är en tjomme med, ja. Det är väl det, och det här var det som är närmast, det borde du se så. Ja. Så. Ja, men vad bra. Ja, men tack. Får du komma ihåg. Jag vill bara se vad de här gör här. Så. Där rycker fram så. De här rycker fram så. Det är en bil som startar här och kör iväg. Så. Och så har ni en annan. Ni har en bilkrasch också. Och skottlossningar. De här rycker fram så. Nu är det Dirtman. Ja, det är Dirtman. Stanna här, Henry, och täck mig, så springer jag över i huset som vi kom överens om att vi skulle anfalla. Jag rusar ner för trapporna. Ja. Jag vet inte, jag kommer väl ner till bottenvåningen, eller? Och så vill jag över... Ja, jag vet inte hur långt jag får springa efter att jag kommer ner till bottenvåningen. Vi kan säga att det är en ruta ner då. Okej. Ja, men då är jag väl i dörren till det här huset då, tänker jag. Där, ja, precis. Om du inte vill slå för att springa. Jo, det vill jag. Får det? Ja. Vad var det man slår på då? Det var... Rörlighet. Slå. Nej. Du får göra 2 slag om du springer båda handlingen. Ja, just det. Det gör jag ju. Då slår jag igen. Nej. Ingen tur. Då är det nästa... Ja, just det. De här ska röra på sig också. Vänta lite. Man har inte så bra kondis när man bara sitter i ett flygplan hela dagarna. Men varför hade jag så lite rörlighet nu? Jag har ju haft jättebra innan. Skit. Så. Ja, han rycker fram så. Det är inte lika mycket skottlossning längre. Kan ni märka. Så, Jane. Jag hörde en bilkrasch. Ja, på andra sidan av byggnaden. Andra sidan. Nordväst. Då går jag först bara lite här. Jag vill bara snegla runt hörnet. Vet så här lite titt ut. Oj, där står det någon. Han ligger död. Jaha, okej. Men där ser jag bilen. Ja, men vet du vad? Jag vill nog vänta in Drew, jag väntar in dig. Ja, peka uppåt. Och jag gör så här. Jag kan tänka mig. Jag sitter scenen framför mig. Ja, det hinner inte med så mycket mer än så. Och sen så är det Drew. Ja, eftersom jag ser en himla massa fiender här så springer jag. Varför går jag alltid åt fel håll? Jag ser ju typ aldrig någonting.
Ska rulla rörlighet var det, va? Ja. Så man gick 2 i varje handling, va? Ja, normalt. Ja, Fråga, är både Jane och Henry i Overwatch nu då, eller? Nej, jag kollade upp det. Vi körde lite fel. Man måste lägga båda sina handlingar för att få Overwatch. Så om man har allt så kan man inte göra det. Men Henry har ju inte gjort något. Jo, Henry skulle kunna vara Overwatch. Men det kan du göra om du vill det, Henry. Jane! Det är fiender på andra sidan byggnaden. Är du det, Henry? Av vår byggnad. Runt hörnet här, ja. Inte så mycket att göra Overwatch med nu. När jag är skadad. Okej. Har du ingen vapen alls, eller? Jo, jag har en pistol som jag kan använda nu. Vad dumt du inte sa det, för jag springer runt med 2 automatvapen. Ja, men jag har ett automatvapen jag också. Men jag har ju fått en armbåge ur led. Ja, okej, just det. Det är inte så lätt att hålla två saker då. Det är en bil som har kraschat där framme, Drew. Det sitter folk där. Det kraschade runt hörnet, inte där uppe. Men det är ju en bil där. Den har stått där hela tiden. Det är bakom byggnaden här. Okej. De krockade in i varandra. Okej. 2 fiendebilar. Jag är osäker. Kanske. Okej, vi går runt nästa hörn och tittar. Ja. Förresten, det tjuter om någon bil också. Men du var klar där, Drew, eller? Ja. Yes. Yep. Då är den här. Vad är han då? Och sen så är det den. Då rycker de fram där. Så. Då är det en ny runda. Då rullar vi in nytt initiativ. Och då är det Henry först igen. Grattis. Oj. Tackar. Är de ström kvar där i kontrolltornet? Nej, det är ingen ström här alls. Okej. Hur ser det ut med sovjetiska trupper på flygfältet? Ska jag dra upp det igen där? Det är rätt tomt med sovjetiska trupper. Ja. På flygfältet är det. Det är en del döda. Ja. Det du ser. Jag kan dra ner det så du ser de här. Du ser att det sprang, du som ändå har hållit koll, du ser att det har sprungit iväg en här. Du kom runt byggnaden på baksidan precis när dina kamrater har sprungit iväg. De missade honom. Verkar den här stridsfordonet som jeepen körde in i, verkar det stridsfordonet fortfarande vara i stridbart skick? Det är svårt att de har krockat har de med, men du ser inte hur. Ja, nej, men jag ser inte att kanontornet rör sig eller något sånt. Nej, det är ingen av bilarna som rör på sig längre. Okej, ja. Det är en bil som har kört in i sidan av en hangar-byggnad och en jeep har kört in i den här stridsfordonet kan man kalla det för. Ja, precis. Okej, ja. Nej, men jag gör inte så mycket här uppe mer än skriker ifall det skulle påkalla uppmärksamhet om kommer förstärkningar till ryssarna eller något så här dumt. Det är det mest det jag håller span på. Då är nästa. Ja, de verkar avancera i alla fall, ser du. Men det är jänkarna som avancerar in mot byggnaden jämte här. Nu är det Dirtman. Ja, bara ett snabbt getöga här vid den allierade soldaten som ligger skadad där. Är han död än? Han blödde ju väldigt kraftigt. Ja, de är döda. Det var precis dödsögonblicket. Okej. Jag får mig att jag lotade ryssen. Ja, det gjorde du. Jag tar mig ner till... Antar att det här är... Ser jag en dörr här, eller? Där? Ja, vi kan se någon liten springa så att det antar där man går in där då. Ja. Ska du gå in där vägen? Så. Ja. Ja, du träffar på en massa som håller på att avancera här. Okej. De riktar väl snabbt vapnen mot den du kommer in där. Ja, men det är väl inom våra du. Ja, precis. Inom du. Ja.
Jag lubbar på in här. Jag slår upp dörren och springer in. Blazing Guns. Sen är den låst. Okej. Jag försöker sparka upp den nu. Antar att det är min runda. Ja, det kan när jag. jag känner att den är låst så tar jag ett steg bakåt och så försöker jag sparka. Har man en lyckad? Ja, du gör lite skada där, men det verkar hålla för det. Okej. Nästa Drew. Det är den allierade officeren där uppe, va? Ja. Jag glömde lägga till min brawler, vad dumt. Men vi tar väl och går upp hit då. Jag lägger mig... Jag har bara gått ett steg så jag kan göra mig redo att skjuta ifall det skulle dyka upp någon. Men du kommer inte på Overwatch, det vet du. För att du har gått den här rundan. Ja, okej, fine. Så ska du göra klart eller ska du saka resten av handlingen? Nej, jag sakar då. Jag ställer mig där. Okay. Jag hoppas att ingen ser dig då för du kommer få skit i efterhand. Jane? Ja. Jag bara undrar, vad är det här för någonting? Jag cirkulerar. Är det någon container ser det ut som? Eller det kanske är någon bensin... eller jag vet inte. Det är någonting som ni inte vet vad det är. Det är som en hög med plankor och någonting. Ja, jag funderar på om man skulle kunna springa dit och... där var det ju bil och en stridstank. Det måste ju vara de som har krockat precis. Ser det ut som att det är någon rörelse i bilen? Nej, det är ingen rörelse i bilen. Inte. Och så ser jag så inte jag missar någonting, för jag verkar ju... Där låg det en död person. Nej, jag ser ingenting. Jag är säkert i skugglinjen där. Springer ut, blir nedskjuten. Men nu tog jag ju 2 rutor. Nu vill jag slå för att se om jag kan springa då. Till den här containern. Yes. Då skulle man slå... Vad var det man skulle slå nu igen? Rörlighet. Där, ingenting. Slå. Ja, du fick en till ruta. En till ruta. Man får slå 2 gånger, va? Ja, om du använder båda handlingarna för att springa. Ja, det vill jag ju. Jag vill ju verkligen komma fram. Nu har jag tagit 4 steg allt som allt. Får jag slå rörlighet en gång till? Ja. Ja. Ja, du kan gå 5 kan du göra. Eftersom du har slagit 1 också. Aha. Så nu går jag då mitt 5:e steg som jag har slagit fram. Ja. Där! Då kan du titta in där. Kan du Yes. göra. Och då ser du att det är skotthål i jeepen här. Och så hänger det ju någon död där på ratten. Är det ryssar eller Ja, det ser ut att vara ryssar. Ja. Ser den här tanken ut som att den har stått där ett tag, eller har det Det är precis luckan rört? öppet där uppe på taket. Ja. Ja, jag kan ju inte kolla ner Eller där vänta lite, nu. är det en sån som har lucka på... Ja, det är det väl. Jo, men det har den garanterat. Ja. Det ser ut som det är 2 fram till det här luckor, va? Ser det ut som. Ja, men det är för... Och kanske bak till också. Säkert om det är sån som Massa förflyttar. luckor. Ja, men jag kan ju ändå inte titta in. Det är någon öppning i alla fall som är öppen. Ja. Kan jag titta in? Eller? Ja, du hinner ju titta in också. Ja, jag vill titta in. Ja, det verkar vara tomt där inne. Ja. Är det ett allierat Det är en stridsfordon? sovjetisk stridsfordon här. Ett sovjetisk. Så en sovjetisk bil eller truck och en sovjetisk tank. Och en jeep och så är det någon... En jeep. Vad de heter nu igen. BTR, BTR 60. Ja, så båda är sovjetiska. Ja. Men Och den verkar ha jeepen är lite halvt över ena hjulet på för att ha kört in i den. Och lite kvaddar fram till på jeepen. Ja, nej, då verkar ju det vara clearat där. Jag förstår inte vad såg du allt folk?
Ni ser ingen. Ja, nej. De jobbar för dig. Ja, de jobbar sig uppenbarligen. Då är det nästa... Vem är det? Där. Ja. Men, vad var det för en person som dök upp där bak nu då? Vilken? Den har varit där hela tiden. Hela tiden, ja. Driver ni med mig? Men jag har inte sett den. Den måste ha dykt upp. Jag tittar ju på hela kartan. Jag kan inte ha varit där. Nej. Jo. Det är fler. Perception noll. Det kommer han som du såg närmast dig, Frank. Han lyckas slå upp dörren som är jämte dig faktiskt. Härligt. Det är väl att det var lite fnitter när jag sa att jag inte såg någon. Han var lite mer elit. Han var lite mer elit. Men alltså jag är inte för preppat Eller för så det här var det för att riktigt. jag redan hade försvagat dörren med min lyckade. Ja, det kan det ju varit. Det säger du. Ja. Såklart Dirtman säger det. Det är någon lobby där inne som man kommer in i efter slagit upp det och som du ser in i, för du kan ju inte flytta det igen. Och så springer jag vidare runt hörnet där, ser du. Höger eller vänster? Han tar vänster från ditt håll sett. Okej. Och så har du skottlossning där. Precis. Det gör du. Du har flera skottlossningar. Från typ... Han är inblandad i skottlossning alltså. Ja. Nu får jag nog slå. Kan jag avgöra om det är... för jag antar att han har något automatgevär. Är det ett automatgevär så skjuter honom. Eller är det en handpistol liksom? Det är automatgevär. Okay. Något tyngre automatgevär. Så. Och så är det den. Sådär. Ja. Och sen så blir det springer en annan förbi dig till här, Frank. Men han stannar precis innanför öppningen och tar lite beteckning. Okej. Samma sak nästa då. De rycker fram lite växelvis där och han stannar precis framför honom. Så. Han du såg, han springer vidare bort utom synhåll för dig, Jane. Men jag såg honom inte ändå, så jag vet inte. När du väl såg honom. Men han måste dykt upp efteråt. Han har ju sprungit hela vägen så att han har inte varit på det stället för den här rundan. Så där. Och så är det fler. Det kommer fram 2 här. Och de jämte dig här. Drew är där, precis. De gör ordning för att öppna upp den här hangarentrén. Okej. Så, ny runda. Ny Men det var stil. britter. Det var britter eller vad säger jag? NATO. Ja, det var amerikaner. Ja. Ja. Den här nere då? Vem är det? Är det sovjetare här nere? Nej, det är en amerikan. Ja, det är en amerikan där med. Ja. Alltså var det den du upptäckte? Ja, han här nere, han såg jag ju inte. Vad sprang förbi? Du blundar för alla. Helt clueless vad som har hänt. Ni har du har någon vinschande där inifrån. Brassel av kedjor och grejer. Vem är du? Ja, just det. Dirtman som står vid öppningen där. Okej. Det går inte att titta någon i ögonen riktigt här när man spelar på det här sättet. Så. Han springer vidare. Så. Nu är det han börjar bända upp lite försiktigt den här stora hangaröppningen och sätter någonting emellan där, någon planka och grejer som man har hittat. Och får skottlossning emot sig när han gör så. Man ser hur det går. Jag kommer undan. Han hoppar undan i alla fall
från att fortsätta med försöken för att få upp dörren. Du Dirtman. Dirtman Action. Yes. Men det var på andra sidan de höll på att sköta nu, va? Ja, men de har skjutit här inuti också när han är första ryckt in. Ja, han sprang in till vänster där. Ja, går du in eller? Ja, jag använder min första halva runda där och går in för att liksom se om jag kan ta beteckning eller om det är fritt fram och avancera. För de andra har ju tagit beteckning. De andra tar beteckning och du ser det är en liten hall här inne först. Ja. Men du ser också en stor hangar som öppnar upp sig där. Okej. Och du ser han död vid precis efter den här hallen. Just det. Och det är inga väggar här utan det är det jag ser, det ser jag. Du sticker upp lite snabbt. Du ser de andra duckar. Ja, precis. Ja. Bakom föremål eller någonting. Och de pekar mot dem att det är fienden i den riktningen. Jag försöker att använda, alltså när jag kommer in här så försöker jag hitta något föremål jag kan bara ducka bakom och sen skjuta en gång då. Mm. Om jag får det. Så, då skjuter jag väl den här tjommen då. Reser du på dig då? För att skjuta? Ja. För att när du reser... Vad jag hittar? Ja, de är själva bakom olika så här, lastcontainrar eller crates. Som är höga nog för att de ska ducka bakom. Och de ligger duckande bakom de andra. Så jag tänker att jag tar beteckning bakom någon slags crate och att jag liksom lutar mig ut och försöker att dra ett skott liksom på någon. Ja, när du lutar ut så blir du beskjuten. De är Overwatch. Okej, då blir du beskjuten. Blir jag ju det. Och då så tar vi och markerar här. Dirtman. Snart Deathman. Deadman. Dustman. Bloodman. Då säger du Drew. Wetspotman. Ja, just det. Splatman. Oj. När han missar det är han som sköt efter dig. Så du får chans att skjuta tillbaks. Då gör jag det. Vem är det då? Eller jag kan skjuta på vem jag vill. Då gör vi så. Men du, jag har en granat då. Jag kan väl dra den? Nej, det hade jag inte. Den gjorde jag nog av med. Nej, men jag ligger i beteckning då. Eller har lagt jag har en granat. Jag har en granat. Du har en granat. Yes. Jag drar den. Tjong och kastar. Gör man det i systemet också då, som när man skjuter? Ja. Det är det första som kastar en granat. Det blir spännande. Ja, men du, hallå. Så, man måste in i chatten. Det där har jag aldrig lärt mig. Jag fick faktiskt en träff. Det rörlighet där går på, precis. Maximum range is short. Okej, du når ju dit. Du gör en träff. You need to pull the pring. It's a fast action. Du tar en action att dra the pull the pin. Så att, det kanske är det du gör nu först då, eller? Och får jag tillgodogöra med den träffen nästa gång då? Yes, då är det nästa person. Just det, jag glömde säga. Nu när du ändå kollade upp lite snabbt och kollade tillbaks. Du ser att det är en sovjetisk officerare som sitter lite uppvinschad i en stor stålbur. Avrundad stålbur. Galler runt. Vilken av dem? Han är i mitten och så är det två stycken som är lite täckta vid sidorna som verkar vara specialtrupper. Okej. Drew, din tur. Yes, den här porten här som soldaten försökte öppna, han fick inte upp den, va? Bara liten åkte in ner igen för när han blev beskjuten på den. Ja, jag springer efter Jane då. Det är lite enklare och när man kan förklara vad som händer när ni ser det. Och det där är en amerikan. Det verkar inte vara någon här. Jane! Är det någon där? Nej, det verkar tomt. Tillbaka mot byggnaden då. Vilken? Här bak. Out. Där soldaterna är. Nu ser jag. Där är det.
Så, ja. Ut. Då är jag färdig. Ja. Och då är det Henry. Gör du någonting? Läs en bok? Att agera. Typ. Men jag rotar runt lite grann här i... Ja, det kan du göra. Du kan spaning eller? Du kan slå en scrounge, kan du göra. Du kan slå en survival. Survival. Okej. Ja, jag kan modda slaget lite beroende på vad det är för grejer så du inte bara får en soffa eller någonting du hittar. Ja, nej, det kan inte vara något. Nej, du hittade ingenting av värde här riktigt. Gamla cigarettfimpar och gamla kaffemuggar. Och... Vem är det nu? Jag ser inte riktigt. Där. Ja, han jämte dig sitter kvar faktiskt. Han ser rätt skärrad ut. Jämte vem? Jämte dig. Du har en död person jämte. Jag kan dra fram dig så du sitter här. Du sitter jämte en här. Ja. Han sitter bara kvar rätt tryggt och håller sitt vapen emot sig så här och ser väldigt skärrad ut. Han gör inget, han sitter kvar där. Han gör ingen mer avancering än den han stirrar rätt mycket mot sin döda kompis jämte istället. Det ser ut som de behöver ett Dirtman pep talk. Trademark. Yeah. Kom igen nu! Ja, det kommer en officerare fram här då jämte er här. Så... Få upp det här nu! Shabba på! Vi har inte tid för det här! Ropar hon. De håller på och de laddar om ny Overwatch där och de andra. Ja, det kommer fram mer manskap här och försöker få upp det här då. Blir lite lätt beskjutna igen. Oj! Jo, han blir nedgjord faktiskt. Vad är det han träffar så? Vem blir nedgjord? Han som håller på att försöka få upp, det ser inte du Frank, men på andra sidan försöker få upp den här hangarbordet. Ja just det, men det är sådana som öppnar åt sidan egentligen. Det är inte en sån. Ja. Nej men han blir nedskjuten där i alla fall och blöder jävligt kraftigt. Så han slänger sig vid sidan. Nästa. Jane. Här kommer hon. En. Två. Hade de fått upp dörren eller inte? Nej, de har inte fått upp dörren. Men det är lite, den är öppnad men den är inte uppslagen. Är det något som ser ut att vara trubbel med det eller? Ja, du har ju hört att du har sett för troligtvis också faktiskt. Din karaktär måste ha sett det blir skjutet på. Det kommer ett utskott. Det blir lite förbi dig också. Aha, okej. Nej men jobbigt när karaktären är mer uppmärksam än spelaren. Ja, man kan få byta namn från Winer till Clueless annars. Kul. Blind spot. 2 steg åt. Kan ju inte. Jag funderar på att bara kasta mig in där, men jag vet ju inte hur det ser ut så det känns ju rätt våghalsigt. Kom igen nu. Det ligger en förblöder precis utanför och en annan som tar betäckningen vid sidan om dörren. Ja, men då ska jag springa fram och släpa den här blödande personen ur vägen och göra en vård på honom. Det är någon huvudartär i benet som det bara pumpar ut blod. Ja, okej. Jag kastar mig på och försöker stoppa det där. Men jag försöker hålla mig lågt liksom. Mm. Yes, då vill jag se ett slag. Det hinner du göra. Ja. Är det plus, minus? Nej. Ja, du får ju plus om du använder det förbandet där. Det är när du kryssar i det, du vet. Ja, det tänkte jag inte på. Men jag lyckades ändå. Ja, du en. En skada mindre. Bara så att nu var det lite stressigt, men det var ju bara för att stoppa blodflödet där. Yes, du river av någonting på hans byxor där och språt det utan att plocka upp dina förband. Ja,
Ja, det blir... Ja, men det är sånt man gör. Ur vägen först. Han tackade ändå, men han är rätt väck. Han är nog... han har inte kvicknat till än riktigt. Det är väldigt mycket blod här. Det är väldigt mycket blod här, Drew. Så, nej, men de gör inget mer, de som sitter här jämte dig, Dirtman. De ser rätt lamslagna ut, precis båda två. Ja. Det kommer fram en till här nu jämte här i alla fall. Var det inte Marines där liksom? En tredje här kommer fram och ändå blir beordrad här av officeren och öppna upp lite mer. Så den öppnar upp den här. Och då tar jag bort hela väggen för er så att ni ser. Det blir enklast. Så. Okej. Och det är rutan är som det öppnas upp en dörr där. Och då blir han beskjuten av han här. Det är en som kommer fram här och öppnat upp dörren i alla fall. Han gör en rush och slänger sig för att dra upp den här dörren. Och han blir beskjuten han också när han gör det av något automatvapen inifrån. Du hör det här mest. Du sitter ju betäckt bakom Frank. Så. Oj. Jo, han blir rätt sönderpepprad i bålen i överkroppen. Och han går ner direkt. Det är skott rätt igenom. Vad har vi han här? Han går ner. Helt och hållet, han är borta. Han är nästan ett stort hål bara i överkroppen på honom. För i helvete, se till att komma in, ropar officeraren. Det kommer mer manskap. Det rusar till fler här. Och sen så är det ny runda. Nytt initiativ. Vem är först? Det blir Dirtman först. Ta gaska upp er nu och skjut ut de här jävlarna. Jag kommenderar de här 2 räddhararna. Ja. Vad står jag på då? Befälskap. Ja, det kan jag göra. Och pressar. Det var inte det bästa talet de har hört. Nej, det var inte det. Men han kanske så dåligt. Jag tycker mina tärningar är... Oj. Vad säger du? Får du faktiskt hålla ett bra tal här också. Panera fäggkrakar. Jag trodde att Marines hade lite stake i sig. Ni skryter om det och nu är det fan med upp till bevis. Visar du en flygkommentar att marken rular på marken. Ja, och sen drar jag min granat som jag ju slog lyckad förra gången. Ja, men det är bra. Det är bra timing att göra det i det talet. Ja, precis. Ja, men det är det. De tittar på det med Impress me, guys! Och det var ju en lyckad jag fick på den innan träff huvudstod. Jag vet inte om det spelar någon roll med en granat. Ska du använda det slaget eller ska du slå ett riktigt slag? Du fick inte kasta den förra gången. Ja, men okej, jag kan kasta om det. Så då. Jo, men. Lyckades igen. Jag vill pressa för att verkligen ta ut honom. Oj! Det ena. Ja. Nej, det failar ju inte så du träffar det du ville. 2 lyckade. Nej, men det är bara egentligen hur långt du träffar precis. Ja, precis. Men då får de det är en D, tror jag det är granat. C. Oj, C till och med. Ja, då får vi slå en C då. Men det verkar inte som att... och C är 2D8. Det är väl lika bra du slår det. Då slår man för alla det. 2D8 på alla då. Så 2D8. Det är hur många träffar de får var. En träff var. Och hur mycket skada var det per träff? Nej, men det tar ut de här. Det gör ju det faktiskt. Du har gjort en jätteheroisk insats här faktiskt. Ja, till och med han i sprängverket så tar även han i buren ovanpå. Det ryddar inte honom. För att det kommer och jag gjorde verkligen mitt brandtal inför allihopa. Ja, och det var verkligen precis... du hade ju... Ja, men det var väldigt heroiskt var det. Även ifall det var en handgranat. Men det fick ju dem och
ändra åsikt om både striden och dig framförallt. Så, nej men det splatter på väggarna här och du tar väl beteckningsrikt efter så att det inte du tar skada och de andra har inte kommit in så det är bara de egentligen som blir skadade. Så, då kan vi avsluta stridsmomentet här. Det här var de sista som är med här på banan. Så, då kan du komma ner. Ska jag lyfta ner dig under tiden, Lyrén? Ja, så att du kan se lite här. Då kommer de andra överlevande in här också. Det är bara de här som är överlevande faktiskt. Det är rätt många som gått ner. Det ligger massa lik här runt hus och allting här och på tak. De här vågar in här, de som överlevt. Det är väl en som du håller på att plåstra om fortfarande här som är rätt illa skadade benet antar jag. Jane. Men annars kommer de här in här och domderar. Och de börjar rota upp här i lårar och sånt och ett par andra går in i den andra byggnaden här jämte och slår upp och börjar rota igenom. Vad gör ni? I den lilla byggnaden eller? Ja. Nej, men jag tänkte jag skulle kolla ifall något av de här fordonen i körbart skick. Ja, den här jeepen är uppe. Kolla den. Jay, när du är klar med de här tjommarna så kan du väl kolla på Henry med hur han mår. Absolut. Sånt jag gör. Kollar. Ja, ni är fria att agera medan jag håller på och mäcklar. Är jag klar med snubben som jag höll på med? Ja, så gott du kan göra för tillfället. Han ser ut att överleva för stunden faktiskt, tack vare dig. Jag hjälpte på andra sätt och vis. Jag tänkte slå ett täckslag för stridsfordonet och jeepen här för att se hur pass bra de är. Där var det. Vad har han tagit vägen? Han bara gick förbi mig. Ja. Det var lite dåligt. Vi tar pressa där. Fick vi en lyckad. Jag fick en lyckad på att se de här fordonen här borta om det är något utav de som är användbart. En lyckad. Det är en som är den ena är rätt gott prick, den här stridsfordonet. Jeepen är lite kvaddad i huven. Den ser väl körbar ut kanske. Du får ju testa. Du testar att starta den. Hinner du göra? Ja, den verkar vara körbar. Han har flugit ut lite i rutan där, han som satt. Och han som men jag koncentrerar mig på den stora pojken här. Okej. Ja, det står ju på ryska allting där så att men du försöker få igång den. Ja. Det står med strålkastare på alla fordon här som har strålkastare på så att de verkar vara funktionsdugliga. Du ser en död jämte din bil också där, Drew. Du som står kvar där. Ja, jag ska väl söka igenom både han och bilen då. Det är lite svårt. Du tycker det är jobbigt. Väldigt jobbigt just nu. Just det. Ja. Nej, jag går bort. Nej, jag kan inte vara kvar. Henry, stå still! Henry, dö! Jag kan inte... Jag försöker fånga dig så att jag kan göra en vård på dig. Och jag ska ha... jag vill ha personal medkit. Jag tar den. Oj, dubbel. Ja, men när det gäller mina egna, då jävlar. Det låter ju bra. Men vänta lite, är du på Henry nu? Ja. Yep. Vi sa just att ett lyckat slag, sen blir det inte mer. Det är om det varit olyckade slag som fler kan hjälpa till. Men hur är det med... Det liksom skillnad på akut, så här bara snabb förbindning under runda och riktig sjukvård? Är det nej, det första jag tolkar som egentligen, det första när man uppskattar, det är egentligen hur ser den riktiga skadan ut. Blir det den det blir? Jag tänker bara rent logiskt så. Om man är i strid som vi var där på taket, han får ett skott i sig, jag böjer mig ner och bara binden trasar runt armen på honom liksom. Det är ju inte samma kompetens på ett sånt slag som det är när en sjukvårdare kommer och tittar ordentligt på såret. Alltså det är ju... Tror du? Ja, nu var det du som var sjukvårdare, men jag kan vara schysst kan jag vara, men
Eftersom vi Det kört kan lite du faktiskt annorlunda innan. vara. Jag kan vara Jag schysst. gillar faktiskt en schysst. Det Ja, blir själv- enklare för Henry att vara med. Fortsätt ju också om jag är schysst Henry. Eftersom det är så super. Men jag har fått tillbaka 2 hitpoints till då. Man har fortfarande sin arm i led där. Den lyckas du inte riktigt. Armbågen? Nej. Armbågen, precis. Jag Det kikar lite grann på det nu också. Mm. Den är ju Alltså, led i och let. 3. Ja, men Ja. jag behöver en hand för att leta. Ja. Ja, men jag vill rycka till den då. Ja, visst. För jag kollar lite grann på det. Ja. Vad står det? Vårdslag lyckas någon med ett vårdslag så räknas den dagen som 2 dagar. När det gäller läktiden. Ja. Så den här är ju inte så farlig. Den är obrukbar på 3 dagar nu. I grund. Ja, just det. Man kan fortsätta ge dig läka nästa dag också, jag har förstått. Eller Men jag varje kan väl skift, ändå- eller hur ofta är det? Det är väl en per dag, tror jag. Okej. Och sen är det väl en separat sen då för kritiska skador. Ja, just det. Det är för att man inte ska dö, precis. Ja, precis. Eller får de läka fortare. Mm. Jag Men det är rycker en till kritisk Henrys skada. arm i alla fall. Och håller i den. Oj! Ja, fumla inte för mycket bara. Du tog armen och bara... Åh. Men jag Det är inte det fumlade så- hållet. Inte fel håll. Ja. Men det är för att du rör på dig. Stå still, Henry. Stå still. Kan jag slå ett igen, eller? Nej. Du har gjort ett slag. Du får inte försöka igen. Nej. Det är inte system man gödslar med. Däremot får du väl mental stress där, tror jag. Nej, om du pushar det får du mental stress. Ja, det var det hon gjorde. Ja, då så. Ja, Nej, då... det här är ingen push. Ja, okej. Nej. Det här var för att sätta hans arm tillbaka. Jaha. Ja, okej. Vilket gick jävligt dåligt. Men varför slog du flera gånger då? Du slog ju dubbellyckad innan, slog du igen sen. Ja, hon ville och bara kände för det. Nej, för att Daniel sa att inte jag läkte honom, men jag sätter inte hans arm i rätt. Och då tänkte jag, men då får väl jag ett eget roll för armen. Ja. Eller? För att jag Nej. imorgon. Det kommer ta tid, men du sänker tiden det kommer ta för att läka för varje lycka du lyckas få Okej, till. skit i det slaget och jag bara slog för skojs skull. Jag håller inte det till godo, det här slaget. Du är inte bara en power medic och en power player. Ja. Men- Scenen här ja. nu för alla. Det ligger belastade eller specialförband. 2 stycken här i hangaren. Med någon konstig form av vapen. Vad konstigt supplement har kommit ifrån. Och det hänger någon skum Faradays buraktig stålbur från taket i någon vinsch. Med en officerare i som också är rätt splattad. Jag går fram och plockar upp det där konstiga vapnet. Ja, det finns det är flera konstiga vapen. Men Från ett vänster eller höger går du fram till först. Nej, men jag går till han som är närmst här, där jag har busen. Över Jag det antar till att dig, han i tror jag. buren, officeren, är väl lite svår att komma åt, va? Yes. Då fick du den. Yes. Tar du kniv också? Nej, jag har en kniv. Om det inte är någon specialkniv, liksom. Det är en Rambo-kniv. Ja, Men jag det har ju är ingen kniv specialförbandskniv så att det är väl lite... Ja. på mig. Jag tar kniv. Du får skriva att det är någon specialknivar på den. Rambo-kniv kallar jag det. Ja, det var det jag på din runda. Det ligger en massa... Från buren och det så har det spritts lite för vidden. Det är en massa aska och uppeldade papper och det sitter fastkedjat någon attachéväska till han som ligger där uppe som är lite sprängd också. Är det något som du rädda av den väskan? Är det något innehåll som man kan Du har satt ditt på han som är specialvapnet här nu. Så att det är det du hinner med den här rundan. Eller ja, det är inga runder här nu, men de andra fungerar lite också. Så inte en tar all loot, tänker jag. Någon mer? Vad gör Drew? Och vad gör... Jag håller mig mest undan och tittar bort lite mot Jane och vad de håller på med där borta. Annars... Drew skaffade en överblick över hur mycket nytta de här gjorde innan vi kom in och räddade dem.
Ja, det är rätt många lik här och du vill ju inte gärna titta på dem. Nej, jag har gått tillbaka. Du är sämst person att be om att någon måste ha blivit... Någonting har hänt här ute på flygfältet uppenbarligen. Jag går iväg här. Ja. Du är lite äckelmagen nästan, så att lite så här kex. Ja, Fokusera på att luta lite mat och vatten. Vi har ju dåligt med vatten, så fokusera på det. De andra, de verkar inte vara så intresserade av de här trupperna alls, utan de går igenom och bänder upp låror och grejer och letar efter utrustning. Eller han officeraren går runt och skriker och domderar vad som ska öppnas och försöker, och någon håller på och försöker bära iväg någon lår till fordon som står här utanför. Det är inte så många kvar vid liv av dem heller nu. Ja. Nu kommer de ut härifrån, så... Ja. Jane, hittar du något som vi kan ta med oss? Jag letar efter godis. Nej, men jag gör en scrounge i bilen. I bilen? Ja, okej. Ja, visst. Hur många Snickers hittar hon i handskfacket? Ja. Slå någon överlevnad där då. Eller vänta lite, är det inte ja, kan jag ta överlevnad. Så, då får vi rulla lite, se vad du hittar för roliga saker. Rulla på roliga saker-tabellen. Kommunistkolan hittar hon. Ja. Skål! Ja, den är helt värdelös, roliga saker-tabellen. Du hittar en Kellogg's cornflakes-paket och en damhatt. Men nej, det är inte det du hittar i det fordonet. Du hittar du hittar som du slog. Du hittar en doktorsväska faktiskt. Haha! Eller vill du ha en damhatt? Jag kollar om det finns något godis i doktorsväskan. Vad heter Doctors Medical Kit? Kan jag släppa iväg till dig? Ja, gör det. Jag tar den ändå. Besviket, ja. Bästa Gears man kan ha som med din bakgrund, och så bara, nej, jag vill ändå ha Snickers. Jag kan läsa lite så du förstår. Det här, den komplett doktorsväska med som ger +2 på medical rolls, och det innehåller 10 olika doser av antibiotika, pain reliever, antropin, autoinjekt och sådana saker. Antropin, jag tänkte försöka komma på det namnet förra gången. Det är sånt man använder mot kemisk vapenattacker oftast, de flesta. Det är rätt bra. Ändå. Men det är typ plus bandage och sådana saker. Vad mer? Du får väl slå någon teknik eller se om du lyckas få igång den här bilen. Eller drive, kör en drive såklart. En drive är det. Om du förstår sig på om det är ändå inte helt obekant för någon som är van. Ja, men titta. Ja, det får du. Du får den, och den up and running. Det verkar funka. Kan se här. Hur ser bränslenivån ut? Det är inte allt för gott, men inte allt för dåligt. Du kan slå en, vad ska jag säga, 4 D10. 1, 2, 3, 4. Alla byxor är dyra. Vad blir det totalt? 15, 16, 19, 20. 20 har den då, och då ger jag den access till er. Ja, vad gör ni andra under tiden? Jag försöker reda ut så att ni får komma åt den bara. Får jag kolla vad det är i den här attachéväskan nu? Du går upp, det är upphängt. Du får försöka ta ner honom först. Det är några meter över marken. Finns det kedja eller någonting jag kan kapa av? Ja, på sidan av, ja, precis. Du letar efter, det finns något så här vinstsystem där uppe. Ja. Och då får vi ner honom. Och det tar ett tag att vincha ner det här. Vad gör en annan under tiden? Jag drar ett skämt för Henry. Han letar. Jag tittar lite.
Jag verkar luta mig ner lite och typ... Vet du vad han med bara en arm gjorde? Jag ska gå ner till den lilla byggnaden för det kanske inte är så mycket döda där. Se om det är något där inne. BTR60 Loot kallar de så länge tills ni har ett namn på den. Ja. Så kan du kolla upp den detaljen om den. Yes, jag kikar lite grann i grundboken också. Så. Där kan Nicers. Vad gjorde du, sa du, Drew? Fanns det någon dörr här inne i den här byggnaden? Den stora? Ja, den där Nej, nere. Ja, den är öppen. Den... Folk har sprungit in och ut och burit en massa låror. Det är utplockat där inne nu. Okej. Ja, det är inga kroppar i alla fall. Så. Nej, inte där inne. Nej. Så det är bra. Går in och gömmer dig. Men jag kan säkert leta efter någonting där inne ändå. Ja. Hon officer kommer in här efter att de har burit iväg en massa. Hörrni, det är inte så mycket mer intresse här. Vi har ändå fått en nys om vi måste ha proviant. Vi behöver er hjälp för att ta över ett magasin vi har fått information om i trakten här precis egentligen vid några hus. Dirtman, säg till att låg massa konserver inne i flygtornet. Om du kommer ihåg det från Dirtman. Men det var väl Det var uppätna, det var tomma. Var det uppätna? Yes. Okej. Ja, jag ska kolla igenom den här officeren först. Ja, det är inte för länge. Vi kör vidare direkt i natt här nu. Smider vi den strålet tyvärr. För vi har förlorat för mycket manskap här. Vi måste ha proviant. Har vi inte hittat någon proviant här? Kan ni ta en av bilarna och följa med oss? Jajamän. Vi löser det. Ja. Ge oss en position så möts vi där. Nej, ni följer med oss. Ja. Okej. Ja. Får jag ner den här officeren någon gång eller? Ja, du har fått ner honom. Vad är det i väskan? Det är en låst stålväska. Okej. Ta med den då. Det sitter fast kedja. Det är armen på honom. Jag skjuter sönder kedjan. Eller jag tar någon... Måste finnas något jävla spett eller något kofot eller någonting där och försöker slå sönder kedjan. Nej. Inte? Ja, det får ingen avbitartång eller någonting? Inte här inne, nej. Det är rätt utplockat. Ja, okej. Men då skjuter jag väl sönder då. Du lyckas skjuta av den i alla fall. Det blir ingen fummel direkt. Det var bra. Se till att ta med mig den och så kolla igenom om man har några papper eller... Du hittar ett par nycklar, gör du, till handklovan. Ja, ingenting annat på sig. Nej. Jo, alltså han har ju pistol om du vill ha det. Ja, en handpistol är bra. Ett hand- och eldvapen alltid. De har alla har ju skyddsmaskutrustning om du vill ha fler sådana. Kan ni plocka på er? Jag ser till att vi har, jag vet inte riktigt hur många vi har, men jag ser till att ta med mig några skyddsmasker med så att vi är fulltaliga med det. Så vi har 4 stycken med oss nu i alla fall. Ifall vi inte lyckas ta oss till våran bil. Har vi sökt igenom alla byggnader och så eller efter en stund? Ja. Det kan man säga att vi har gjort. De andra är klara. De andra har ju burit iväg med solårer. Vi hittar ingen mat eller någonting annat än bara det här personutrustningen vi har hittat. Inga vatten på någon av soldaterna, ingen mat. Jo, slå en T10 vatten och en T10 proviant. Yes. Någon som känner för att göra det, inte var. Ja, men jag gör det. 4 mat och 2 vatten. Mm. Det är väl bra. Jane? Ja. Fanns en extra bränsle i jeepen där? Hur kollar jag det? Några reservdunkar. Om du kollar aktivt på den jämte dig också, den jeepen, så kan ni slå 2 T10 på bensin. Den andra jeepen som är där uppe, den har de tagit. Ja. Okej.
Men då Hur många är de kvar? 10 till här då. Skriv att det är sovjetisk MRE på de andra där då. De ni hittar. Ja, då har vi 2 lite till. Det är ju jävligt väckligt. Jävla dåligt. Jävla fattiga kommunister. Ja. Rations, va? Ration. Vad är det för drivmedel i en tank? Ja, den här går på diesel egentligen, men jag tror inte jag har någon egentligen skillnad på det. Ja, de har ju förenklat allting. Ja. Jo, det här är alkohol. Är den konverterad eller är det så i... Det är konverterat så att den Ja, skriver lägga upp det finns och lägga upp som en egen propp. Och den slukas dubbelt så mycket för varje förflyttning än som vanligt. Går den att köpa alkohol så går den att köpa bensin. Ja, så det går att köpa både och. De flesta är konverterade för det. Yes. När inte jag minns fel så stod det en till fordon här uppe någonstans. Ja, men den har de tagit. De har tagit 2 fordon. Okej. Hur många var de kvar? Var de 6 pers eller? Ja, det är 6 pers ser det ut som. Så de är 3 varje bil? Ja. Jag förutsätter att ni tar de 2 som är kvar här. Ja, den där andra jeepen där är väl ingenting. Men är det något mer vi behöver loota här? Eller ska vi ta och åka? Har ni kollat alla soldaterna? Nej. De börjar tuta på bilarna där. Vi åker nu, kom igen nu. Ja. Skynda på lite och rappa på lite. Men vi gör en snabb genomgång. Bara muddra allihopa så att det inte är någon vattenflaska eller någonting vi har missat. Sök igenom han som är här jämte. Det är bara vattenflaskor proviant ni är ute efter, eller? Primärt. Om ni inte märker någonting annat. Ja. Men det är mest vapen och andra saker ni hittar. Alltså, ta lite ammunition kan ni ta kanske? Ta all ammunition i alla fall. Ja. Det är typ det vettigaste. Ja, ni hinner väl få ihop 3 mag till 545-39 är det 3 mag. Vi hittade inget. Var det Henry som hittade det eller? Jag tror vi hittade det Totalt. Eller? Vi är ju rätt så panka på prylar nu. Vi har ju bara det vi hade på oss. Vi ska bara komma tillbaka till vår fordon. Ja, men vi har ett lånefordon här nu så länge. Så vi kan inte bara ditcha ifrån dem här. Då kommer de ju skjuta oss. Så att det gäller ju bara att hänga på den. Hallå, vi kan ju inte bara lämna hunden. Nej, vi ska hämta hunden. Vi ska bara åka och hämta mat först. Han stannar ju vid bilen, det är lugnt. Med ryggsäck. Jag lägger in lite skit som jag har över från mig in i bilen med då. Eller skit, det är ju en del roliga grejer. Jag tutar igen. Kom igen nu. Ja, men då så. Ja, men vi åker med nu. Ja. Men jag klättrar upp och tar min vanliga plats. Var ska vi någonstans då? Var är vi på väg? Vi ska inte ha något nytt ställe med mat och grejer. Så följ med bara. Vi får mat. Är det några kroppar där inne? I bilen? Ja. Nej. Vad fan? Hörru du, kom igen nu. Gaska upp det, du kan inte hålla på och fjanta så här. Så här har du inte hållit på innan. Är du med dig? Nej, jag mår lite dåligt alltså. Jag vet inte. Ja, men du får bita ihop nu och liksom titta bort. Fokusera jag tror jag behöver sova. Jag tror jag behöver sova ordentligt. Ja, fokusera rakt fram och titta inte på allt elände som är här. Nu, ta ett djupt andetag och sätt dig ner nu. Så. Ta fram det där kodmeddelandet du hade och lös om det en gång till. Ja, just det. Fokus. Ja. Bra, tack. Skatteberg. Skatteberg. Jag bara muttrar i bilen. Se om vi hittar några mera detaljer som du har missat. Vem kör? Jag. I believe I am the only one that can. Yes. Alla kan. Du kör bäst. Oj. Ja, kungen. Ni beger iväg och det är rätt nära. Det är bara ett par kilometer. Och de stannar in. Det kommer närmare en bebyggelse. De stannar in där och signalerar till er att stanna. Kan Henry köra kanonen med en arm? Ja, alltså det bör gå att köra med en hand. Så. Ja, den är monterad.
Ja, det kan vi. Okej. Efter en monterad ska jag gå med på det. Det står 200 på den annars nämligen, men okej. Det var mest att det skulle bli... Ja, det blir svårt. Du laddar ju inte om och sånt direkt. Nej. Men visst, han signalerar att ni ska stanna in och stänga av motorerna. Vi följer order. Ja. Var det någon som hittade godis eller? Nej, men vi har inte sökt igenom hela bilen än. Kolla i handskfacket om det ligger någonting där. Slamrar Kastar bara. sig fram. Vem är det som sitter fram? Vem är det som sitter fram? Så kastar hon sig fram. Över knät, in i handskfacket. Och ska bara gräva runt. Helt girigt och desperat. Efter socker. Det är så mycket handskfack i en sån här, ett sånt här fordon. Det blir mer att det är massa compounds lite bak och så. Dirtman. Ja. First Lieutenant. Håll koll på de civila här och kan ni övervaka medan vi gör en första förflyttning mot byn? Visst, vi håller ställningarna här Så att det inte är håller koll på de civila. Vad är det för civila han pratar om? Peka på er. Mig och Drew. Ja. Vänta lite. Ska de anfalla byn? Vi håller ställningarna. Men det kanske är civilister där. De åker in där i alla fall. Jag kikar med kikan på stället. Det är övervakning. Det är på 100 meter från på någon liten upphöjning. Så det ser lite, om det går fram ur bilen så kan ni se lite hustaken och sånt i byn. Det är en mindre byhåla med något litet industriområde. Det är lite några par industribyggnader där också längre bort. Och någon gata de åker in där mot i alla fall. Verkar åka mot industridelen eller mot... De åker mot genom ett par bilder först där. Hoppar ur första bilen och så åker den andra bilen vidare mot industribyggnaderna. Vad är planen, Dirtman? Och helt plötsligt börjar jag ha lite skottlossning där inifrån. Vi ska hålla positionen tills de har fixat proviant till oss. Men... Vadå, är det Sovjetunionen det där? Nej, det är nog sådana svenskar, skulle jag gissa. Vadå, skjuter de svenskar där inne nu? Det är nog svenskarna som skjuter dem. Det brukar vara så när de kommer och försöker ta ens mat. Borde vi inte försöka ha lite koll på vad som händer egentligen? Vad ska du göra? Skjuta allierade? Eller vad tänker du? Tala ut. Alltså, vi är familjer. Tala ut, säg vad du tycker. Skjuta dem kan vi inte göra. Stoppa dem, tänker jag. Eller i så fall. Du har ju rang här. Kanske inte för dem, men... Jag kan inte ta kommandot över deras trupp. Antingen så lämnar vi dem eller så ser vi till att de skaffar oss mat så att vi överlever. Ni har folk som skriker i byn. Henry, vad gör de där inne? Och mer skottlossning. Jag försöker se vad de... Drew, ta det ut och kolla. Ta det närmare. Ta med dig kikan och kolla vad de håller på med. Ja, jag har en kikare på gevär här. Så jag kan kolla. Ja. Vi ser det är ett par som kastar ut någon äldre tjomme ur huset och skjuter honom i ryggen. Du Dirtman. Och det är någon som gråter förtvivlat där nere. Och skriker verkligen så här hjärtskärande skrik. Jag vet inte riktigt sån, men det ser ut att... Nej, vad fan, det är inte okej. Begås krigsbrott här. Ja, det är väl inte första gången i närheten av oss, eller? Jane, kommer du? Ja, vad ska vi göra? Bara ut och... Vi måste se vad de gör. Okej. Fast, ja. Jag fyller på mitt gevär med fullt mag och tar med mig ett extra mag. Går ni eller tar ni fordonet? Vilka är som går närmare? Hur långt gick de? Eller hur långt ifrån är vi? Ni är typ 150 meter bort.
Och om man kollar på vapnen i rutor, hur mycket är det? Varje ruta är 10 meter. Hörrni, innan ni ger er iväg bara. Tänk er för nu. Vi behöver ha förstärkning när vi tar det här Skinskatterberg. Om vi gör oss osams med de här nu så har vi inte dem med oss. De har inte käkat på länge. Det är liksom... de gör det de behöver just nu. Jag tror de gör mer än vad de behöver göra. Jag vet inte vem det är som sitter och kastar sten i glashus just nu. Okej, jag hörde Dirtman så jag pekar. Och så springer jag in mot stan. Ja, jag följer efter er. Du springer också och tar gäng Peten här. Jag tar och kör fram fordonet försiktigt. Jag startar motorn och kör försiktigt in mot byn så att det inte är så långt avstånd. Jag försöker hålla takt med Weiner och se till att de inte kommer för långt ifrån oss. Och vi kan täcka dem om det skulle behövas. Finns det någon höjd där man har lite översikt över byn? Ja, ni var på den höjden som hade översikt över byn. Aha, okej, men då stannar jag där för jag behöver inte... Jag når ner dit. Och Weiner var... Ja, så ringer in. Charge! Here's medic! Ja, jag är imponerad. Det ni ser att när ni kommer in närmare här medan jag håller på att rigga den här scenen, att de håller på att släppa ut och raddar upp dem på ett led byborna här utanför. 1, 2, 3. Ni kommer nerifrån höger tänker jag bild så att ni kommer här. Kommer ni inspringande i bild. Så ser det ut. Okej. Då ser ni industribyggnaden längre bak där. Yes. Tar du in fordonet med? Ja just det, ni ville ha det. Då drar jag in så. Var inte jag längst fram? Men där har de slängt ut folk och skjutit så man kan göra en snygg nazi-avrättningslinje. Men har de börjat skjuta dem eller ställer de bara upp dem för att hålla kontroll på dem? Det är ju stor skillnad. Ja, men har vi skjutit någon i alla fall? Ja, de har skjutit någon här. Men de håller inte på med en avrättning eller? Nej. Nej. Det är bara, ja, det byborna skriker förtvivlat i alla fall. Och ni har, när ni kommer närmare så har det är massa svordomar på svenska och sånt och förbannelser. Jag vet inte, det är ingen av er som kan svenska va? Jag kan ju ett gäng pubfraser på norska. Ja, det är svordomar. Jag förstår det. Så mycket förstår du i alla fall. Du har någonting om pappa också. Hon försöker ta sig närmare han som ligger död framför en varandra. En tjej där som gråter förtvivlat. En flicka. Ja. Yo, what the heck are you going on? What the heck are you going on? Jag skulle säga något annat först. De här jävlarna öppnar eld mot oss. Det är terrorister. Nu ser vi vem som helst att det är rädda civila. Prata med dig, Britt. Weiner, kom tillbaka till bilen. Gå undan. De har förtjänat den här maten. Lägg av. Vi är soldater för att skydda de civila befolkningen. Ja, vi är här för att hjälpa dem. De borde inse det. Ja, men man känner väl sig jävligt hotad om man bara kraschar in i någons hus och hem och bara snor grejer, eller? Ta undan henne. De andra håller på att båta bak det lite så här. Byborna håller på att skrika svordomar och spottar efter dem. Tänk på Skinskatterberg. Tänk på Skinskatterberg. Men jag tänker på är de stackarna i kyrkan. Inte en gång till. Nu går vi ut och letar rovor i skogen eller någonting. Men ni ska fan inte gå in här och hålla på och rota i deras kök och hem. Vi har för fan dödat någons farsa här. Kan ni tysta ner den där jävla tjejen? Den här jävla tjejen är fan jävligt
pekar han på en som är jämte så går Roger och så går han fram mot flickan och slår henne i ansiktet. Du hör ingenting här. Vad är det som händer? Är du inte där? Du ser en soldat som går fram mot flickan och slår till henne. Springer fram till Weiner. Om det är en soldat som går fram till flickan och så slår till, då tänker jag fan göra en jävla hoppspark alla Jean-Claude Van Damme i huvudet eller snorren på den personen. Ja. Hauroken säger jag också. Vad är min gubbe? Det här blir lite intressant. Då blir det faktiskt längre scen än jag hade tänkt mig. Så då blir det en cliffhanger. Då slutar vi här. Ja. För det hinner inte vi med på 9 minuter nu. Då kan vi ta XP istället här. Det är en nackdel att vara den enda britten alltså. Ingen som ska hjälpa britten nu i det hela slagsmålet. Ja, men det är bara dumma jarheads ändå så. Jag täcker det igen. Ja, schysst. Ja. Någon i alla fall. Det är någon som står upp för de mänskliga värderingarna. Trigger sitter i kanontornet. Får vi se om man skjuter på de civila, på Marines eller på Weiner. Ja. Alltså Weiner är bara ett target så förmodligen inte. Alltså jag skulle kunna lyckas med en hattrick och ta alla 3 på en gång. Ja, så skulle det kunna. Ja, jag hälsar streamen hej då i alla fall för idag. Ja. Tack och hej. Hej då.